se er. Vi tänkte gå vidare med en låt som handlar om religionsuttryck. Mänsklig frukt i betalning. Metal Mind! Oh,
Mår ni bra då? Va? Ja, vad fan är det till då? Nu börjar låta lite. Fan vad grymt! Vi tänker köra vidare med en låt som heter... Man Breaks Dream! Magnus Rosén! Ge honom en blod! We'll be right back.
säger hon det då? Hur är det regnet då? Det var bra eller? Fan vad grymt. Okej, vi tänker dra vidare med en låt. Så vi heter det. Enlighten me! Yes! About the truth and hidden lies. Du bara får basa på platsen också. Nej, kan vi sjunga lite? Det blir lite varma kläder eller? Wow!
Tänkte du säga någonting ni känner igen? Thank you.
Yeah.
förra gången. Force of the world. Och ni ska sjunga med på refrängen allihop då. Force of the world. Mycket enkelt.